Lite. Jag tar online. Idag så kör vi race. Men det är inte vilket race som helst. Det är nämligen mitt egna race som jag har gjort själv. Mitt alldeles egna race. Och ja, tycker jag vi börjar. Och nu ska jag bara välja vilken by jag ska ta. Nu kör vi, helt enkelt. Jag kom på att inte jag har någon customized bil. Just det, jag kom på att min bil förstörs, så jag kan inte välja den. Så då är... Oj då. Saksamma. Vi kör, helt enkelt. Min egna race, som jag har gjort själv. Det är Ultra Race, kallar jag den. Det är nice. Nu hoppas inte jag bara failar på bedjärnan, för det blir ju inte så bra. Och om han leftar då... Nej. Nej. Okej. Okay. Här kommer han nog komma i koppel, för han har customized Porsche. Inte bra. Men jag ser, det här är ju mitt egna race. Men man kan ju inte alltid vinna bara för att det är ens egna race, fast man kan ju alltid testa. Men jag tycker ändå att mitt egna race är bra. Oj! Oj! Och nu får ni ju se hur den går. Åh nej, inte det här. Varför gjorde jag så där för? Varför? My name is Superman. Oj. Nej! Hur är det? Han kommer. Han kommer. Han kommer. Han kommer. Han kommer. Han kommer för mig. Det är kört. Det är kört. Nej! Varför? Erkänna, det här racet är bra. Tänk så att det här är mitt egna race. Det verkar som att det inte går så bra fan. Kör! Han ligger 8 sekunder efter mig. Bra. Men det är ju 3 lap, så han kan komma ikapp mig under den tiden. Speciellt nu när det är raksträckor. Vi får se hur det går. Jag måste göra mer race. Vi är världskänd. Nej, inte på det sättet, men man måste göra race ibland. Man måste ju kunna. Och sen är det ju också 3 laps, 3 laps. 3. Eller andra lappen är den. Andra lapp. Oj! Han ligger en bra bit efter mig. Det är så bättre. Konstigt, jag trodde han skulle ligga före mig. Det kanske lönar sig att köra sitt egna race. Vänta. Varför måste jag krocka så mycket för? Jag fattar inte varför jag gör det hela tiden. Ja, jag måste vara mer försiktig. Jag hinner ju respawn lagare, men jag vågar inte ta några risker. Nu måste jag göra. Tusan, han får inte komma ikapp med nu. Han är nära. Nej, han är ändå långt bort. Fast han kommer ju. Det är ändå nice race. Nej! Varför?
Det här bilen har inte så bra fäste. Är han bara dö? Wow. Nej! Kom igen, skojar du med mig? Varför ska allt det här hända mig? Jag har alltid sån otur av mig. Jag är otursförföljande när han kommer också. Han kommer. Jag kör. Jag är rökt. Jag visste det. Jag fanns kör. Jag kör. Jag visste det. Han kom. Han kommer fatt mig. Eller han kraschar. Tour City. Och vi går in för sista lappet på mitt ena costume, eller crate race. Nice. Han kommer. Jag visste det. Jag är fast. Jag kör. Jag visste det. Oj! Nu är det raksträcka. Shit. Nej, balle. Oj. Nej. Jo, kanske. Oh! Kan krascha in någon, för han kommer ifrån ikapp med. Jag gillar inte det här. Jag tänkte ta med customisade sportbil, men jag hade glömt att den var paj, så jag kunde inte välja den. Puff, så det är för sent nu. Jag har ingen utväg. Jag vill vinna racet. Kör igenom. I need some ice cream. Nej, balle! Skojar du med mig? Han ramlade också iväg. Och respawn. Nej, inte jag. Jag kör mina egna regler. Tur att jag valde checkpointen ganska långt ifrån varandra. Så det tar en stund att åka. Fast det är inte bra om man själv ska göra. Men tur för mig. Hihi. Wow. Fokus. Nej. Jo. Maybe. Ja, det går. Jag kommer att vinna. Jag hoppas jag vinner. Jag kommer att vinna. Hoppas. Ah! Det här racet är ju ändå bra. Det är mitt bästa race hittills, tycker jag i alla fall. Jag målar det här framme. Ja, vi mål. Goal. Och vi ska avsluta i stil. Jag ska retas lite med han. Jag kommer backa in mål. Så här kommer jag tro att han har en chans. Nu kommer han. Och nu gör jag det. Ja, så kommer han därefter. You finished first place. Time. Klockan är 11.42. En tisdag. Jag vet inte varför jag sa det, men jag gör det ändå. Level 53.
Man, this like my tourist. Vad taskigt. Ah, ja. Nu ska jag säga. Ja, det var allt för den här gången. Men vad ska jag säga? Ni får det så trevligt, så syns vi, hoppas jag, i nästa video på GTA Online. Shoot.